Skitsnacksredaktionen är ute på det sydtyska vägnätet på väg från Münchens flygplats till Chur, en bit utanför Lenzerheide. Det är där som Tour de Ski inleds om 2 dagar. Och Ludvig, på vägen till München, då fick vi nya besked från den svenska truppen. Vad har hänt? Tråkiga nyheter. Ännu ett avhopp. Emil Jönsson kommer inte till start i touren. Han är sjuk och har problem med luftrören. Tråkigt såklart, vi vill ha så många som möjligt på start med tanke på att det har varit en del avhopp sista tiden. Men ja, ingen Emil Jönsson, men vi har ändå 6 stycken rätt så starka svenska herrar på plats. Och eftersom att längdskidor är en utomhussport, Thomas, så är ju klimat och väder väldigt stor del i den här sporten. Och du som är något utav meteorologen i vårt lilla gäng, så får ju du berätta hur ser förhållandena ut enligt prognoserna i de 2 första orterna som då är Lenzerheide och sedan Oberstdorf i Tyskland. Det är jag som är skitsnacks snygg Nils. Det är du. Ja, okej, då går vi in på prognosen. Det ser faktiskt förfärligt ut till en början i Lenzerheide. Lagom till första tävlingsdag är det väl, så ska det komma... det är på lördag... under helgen, en dag, kommer det 4 decimeter snö. Satan! Hur vi än ska ta oss upp på det där berget är en gåta. Det fina ändå är att på nyårsafton ska det plötsligt vara 6 grader varmt och stekande sol. Så det kommer att växla oerhört mycket. Till exempel ikväll när vi kommer fram så ska det vara 15 grader minus. Ja, ni hör ju, det är rock'n'roll i vädret. Mm. Sen flyttar vi oss då till Oberstdorf för Tyskland och där ska det bli riktigt piss. Det ska regna så ofantliga monsunregn, så jag fattar inte hur någon ska kunna åka skidor. Så det här blir ett drama. Ja, det känns som det kan bli ett väderhelvete för samtliga åkare och även för oss. Men vi ska först och främst ta oss till Chur som alltså ligger en bit utanför Lenzerheide. Och så följer ni med oss på Skitsnack och på Expressen TV där vi hänger med under hela touren. Då missar ni inget.